först innan man kan testa på marken så måste man kunna en framstart på studsmatta. Och det gäller att trycka armarna uppåt, dra runt så mycket man kan, ta tag i benen och dra benen runt. Och det ser ut så här. Oj, just det, det var helt bakåt. Jag menar så här. Luring. Och det är väldigt bra att kunna stillastående, så det ska man också öva på. Och sen går vi vidare till Oskar. Hur är läget på gräset, Oskar? Mycket bra växlande molnighet. Och när man kan det på studsmatta, stillastående, då så testar man ner i en liten sandlåda. Eller lite ner i en sandbacke eller någonstans där det är ganska mjukt. Eller ner i vatten eller någonting. Och det gör man ungefär på samma sätt. Och så springer man och har fart. Och så springer man fram. Tar ett steg det sista. Kommer här jämfota. Då ska armarna bara här uppe. Man trycker ifrån. Hoppar och slänger armarna framåt. Därvid. Hoppar upp verkligen. Så. Så ska det se ut. Man hoppar. Så börjar man sig framåt. Tar tag i knäna. Fortsätter dra bakåt, in så mycket man bara kan. Och så landar man säkert typ sittande, är det första man gör. Och då bara tränar man på att studsa mer och mer. Och typ det är grunderna, sen är det egentligen bara öva. Och sen går det. För det går liksom inte, om du landar sittande och sen så undrar vad ska jag göra nu, du får hur ska jag göra för att kunna klara det. Då är det liksom bara fortsätta öva så klarar man till slut. Tryck till mycket och verkligen in snabbt och dra till mycket också. Ja, mycket av allting. Så tar ni lite. Och när du kan det på ner i typ en sandbacke kan du göra typ ny där typ. Så du får lite typ så här lite en nedförsbacke. Och sen kör du på gräset. Och det här är väldigt bra benträning. Jag övade detta typ för flera år sedan. Och sen så Sen så fick du starka ben. Nej, men jag övade detta för flera år sedan. Var hela tiden över. Jag hade hur mycket träningsverk som helst i benen. Och sen bara... Nej, du måste ha muskler för att kunna visa så. Nej, men det är skitbra benträning verkligen. Man trycker ifrån när man landar och allting. Så det är asbra. Ja, det var bara en liten snabb video hur man gör. Så öva nu så går det. Nu ska Arvid visa. Öva framåt, Olsson!